här lite. Ja. Han är arg. Han kör som fan. Ja. Ja. Ja, första utdraget det var ju häftigt, ja. Alltså. Oj, oj, oj. Det här var helvete. Oj. Det var satan. Helvete. Är han stor eller? Jag vet inte, så stor är han. Nej, det var det jävliga. Stor är alla så, men... Jo. Fan. Inte 4 kilo. Nej, nej. Du får åka köpa ett nytt kort. Ja. Du ser vad vi har nu. Ifrån. Ja. Kom här åt i alla fall. Han är ju riktigt där. Oj! Och ändå har du ju kraftiga grejer nu. Ja, ja, visst. Se vad... Alltså det är det. Han är inte så stor eller? Han kan ju inte vara. Ja, det är han va? En gammal. Han kan det vara. Ja, helst i båten. Där har vi den då. Där ska vi se. Den största i alla fall. Ja. Det är det ju.